Då säger vi god morgon från Paretodesken. Det är torsdag och det är den 9 september. Det var minus på Wall Street igår hela dagen i stort sett. S&P förhandling stängde på minus 0,13%. Idag är det ECB-möte 13.45. Det blir spännande att höra vad Lagarde säger om PEP och om stödköpen och QE-programmen, tapering. Så det håller vi utkik efter. På Pareto idag har vi släppt en uppdatering på Tele2 och tidigare i veckan släppte vi en uppdatering på Telia. Stefan Bård, vad händer hos telekombolagen? Ja, men precis. Vi släppte uppdateringar Telia tidigare i veckan. Vi bibehåller vår köprekommendation, riktkurs oförändrad på 42 kronor. Tele2 efter nyheten att de avyttrar Nederländerna sin 25% andel i T-Mobile Netherlands, så höjer vi riktkursen till 144 från tidigare 137, främst för att det reflekterar att den här avyttringen sker lite snabbare än vad vi har väntat oss. Och båda de här bolagen är väldigt fina yield case, framförallt Tele2 tycker vi ser riktigt intressant ut. Holland, eller avyttringen av Nederländerna, kommer göra att man kommer dela ut en extra utdelning på minst 11 kronor. Vi ser, det är vad de har kommunicerat, minst 11. Vi tror snarare att extra utdelningen för nästa år kommer vara 14 kronor plus en ordinarie utdelning på 6 kronor. Så vi ser att man kommer få 20 kronor per aktie från Tele2 under 2022. Och det är en fenomenal direktavkastning där. Även de nästföljande två åren tror vi att man kommer kunna hålla en total utdelning på ungefär 9 kronor per år. Så totalt så ser vi att Tele2 kan dela ut närmare 30% av nuvarande market cap till aktieägarna över en treårsperiod. Och det är oslagbar profil när det kommer till direktavkastning. Så Tele2 är riktigt intressant ur det perspektivet. I Telia så är det liknande, det är inte lika bra yield, men vi betonar att bolaget har en låg skuldsättning i förhållande till sin target range och att man därför kommer kunna öka utdelningen per år mer än vad vi tror att marknaden förväntar sig i dagsläget. Vi ligger på en utdelning för 2021 på 2,20 och sen 2,30 och 2,40 de nästkommande två åren. Och det där är totalt någonstans 70-80 öre högre än vad marknadsförväntningarna är. Och vi betonar då att Telia handlas till en multipel på 7 gånger EBITDA. Tele2 är lite dyrare, 11 gånger. Den diffen är väl motiverad på grund av skillnaden i direktavkastning. Men tror man på en lite svagare aktiemarknad här framöver, då är ju operatörerna ett bra segment att vara i. Det segmentet som helhet har ju varit det värsta sektorn man har kunnat äga de senaste 2-3 åren i Europa. Men vi tror att det kan ändras om vi får en lite svagare aktiemarknad, så kommer operatörerna att performa och så har man den här fina direktavkastningen då. Så de pushar vi lite extra för i den här nuvarande klimatet. Spännande. Vi måste kommentera Storytel också, Stefan. Vi har ju fått lite nyheter kring Storytel. EQT går in som storägare och köper 10% av bolaget. Hur påverkar det här vår syn av Storytel? Ja, att man får in en den typen av ägare, och dessutom då 10% är ju en ordentlig stek. Så att det signalerar ju dels vad EQT ser i Storytel, och det ligger säkert i linje med vad vi ser, att bolaget kan bli flera gånger större än vad det är i dagsläget. Vi tror ju att 5-6 gånger större i omsättning bör absolut kunna bli under den kommande 5-7 års period. Så det är positivt att man får det. Det är även bra ur en förhandlingssynpunkt. Vi tror att Storytel är en utmärkt förvärvskandidat för någon av de större streamingtjänsterna, exempelvis Spotify, men man skulle även kunna tänka sig att ett bolag som Apple är intresserat av att lägga till en sån här tjänst i sin serviceerbjudande. Och då är det bra att ha EQT där som kan vara med och förhandla en bra nivå på ett sånt förvärv. Kanske än mer viktigare är att EQT kan bidra med mycket kunskap kring att få lite mer jämnhet och snabbhet i utlandsexpansionen. I Norden har Storytel som bekant lyckats extremt väl. Nu är nästa utmaning att göra om det tricket utanför Norden. Och där tror vi att EQT kan bidra bra. Sen lite förändringar på styrelsenivå.
Rustan kliver ner, men han är kvar i styrelsen och han har ju varit ordförande i 11 år, gjort ett jättebra jobb. Nu kommer in en annan profil där, Stefan Blom, som har bra erfarenhet från Spotify och så vidare. Så att det känns som en sund utveckling. Rustan är en långsiktig ägare, så att han kommer vara kvar i bolaget och vara fokuserad. Vi ser även Joakim Rubin som kommer in från EQT, är ju fenomenal resurs också, som kommer hjälpa till att få Storytel-utvecklingen, att den fortsätter att vara gynnsam så att säga. Så det här är positiva nyheter för Storytel och vi tror att det kommer ge bra support för aktien även framgent. Ja, tack så mycket för det, Stefan Wård. Vi följer upp Storytel med spänning. Tack så jättemycket.